fan, det är ju inte LED ju. Fan. Fan. Vad fan? Men vad fan? Flytta på dig. Men vad fan? Men vad roligt. Stackars Paulan. Är den från Hell, står det? Ja. Den är direkt från Hell. München. Nej. Munich. Men varför filmar du såna alkoholister? Men vad fan? Pappa. Men vad fan? Och så gör han det flera gånger. Men vad fan? Så. Har Lasse gjort det för mig? Ja. Du vet när man blir så där uppgiven. Ja, men jag vet inte vad du pratar om. Ja, men har du inte hört det? Han säger ju vad fan. Det är vem där, säger det? Den här skådisen. Han säger så hela tiden. Jag tittar väl aldrig på något TV? Nej, inte jag heller, men jag har sett ändå.